God morgon. God morgon. Klockan är 03:13. Och vi är på väg till Arlanda. Ja, för att åka till Tjeckien. Hoppa på eller? Kan vi hoppa på? Typ. Ses vi. Here we are. Nu ska vi gå till vår terminal. Ja. Oj, vad dåligt fokus. Nu är vi här vid... där man checkar in bagage. Ja. Säga. Morgondans. Så, det var det idag. Då är lite breakfast time. Vad äter du? Jag äter yoghurt, macka och... yoghurt, macka och... Nu är ju frågan liksom hur... om det kommer bli en lång vlogg eller om det kommer bli en per dag. Vi får se hur mycket vi filmar. Mm. Men nu ska vi käka frukost. Åh, oh, kolla! Fick jag macka. Och så ska vi gå till flyget sen och hoppa på. Nu sitter vi på vår... vad är det här ens? Det här är en gate. Nu sitter vi på vår gate och väntar. Vi ska nog vänta här ett tag. När går flyget? När flyger vi 7 och nu är klockan... kvart över 6. Vi måste gå på toa. Vi ska gå på toa nu. Ja, det är väl det som händer. Så, nu har vi landat i Prag. Ja. Ja. Jag filmade absolut ingenting på planet för att jag satt, nej, jag satt liksom 15 rader framför er bredvid några business-snubbar som jag absolut inte ville dra upp kameran i ansiktet på. Så att, nej, det vart ingenting därifrån. Jag vet inte om det är typ ett ålderstecken att jag sväller i fötterna nu när jag flyger, så jag satt och... alltså jag hade så ont. Ja, men jag hade jätteont och jag satt på en vinsande nödutgång. Så då sa de att vi fick inte ta av oss skorna. För att det får inte vara några lösa föremål. Ja, jag först jag gjorde det. Ja, men jag fick inte göra det, så jag satt och bara så här. Ja. Men nu ska vi typ ta en taxi eller någonting. Vi ska hämta ut våra väskor först. Okej, väskor först. Och toa. Och toa. Och sen taxi. In till stan. Okej, då sitter vi i transfer... nej, transfer! Vi sitter... nej, vi är inte i transferbilen än. Vi sitter i taxin. Det känns lite som man har så vit. Ja, två övertrötta tjejer här bak. Jag är ganska pick. Hej mami. Hej Lizzy. Sådär ska du ha. Jag kan inte ha den sådär. Jo, det måste du. Det går inte att ha. Jag skor.
Nu så ska vi, var ska vi? Jag vet inte, vi ska hoppa i alla fall. Jag håller ju så här. Och det är tydligen väldigt viktigt att ha väskan här fram. För här finns det tjuvar. För skriva inte, det finns lika många tjuvar i Stockholm. Men det fattar inte min mamma. Nej, inte min heller. Nej. Men ja. Finns man då? Träningskläder. Sällan. Ja. Och nu ska vi hitta någonstans. Gud vad rätt jag blev. Herregud. Oh, vad ja, vi ska hitta någonstans att äta tänkte vi. Och sen ska vi Sara. Gå på Sara. Ja, vi måste göra det. Planen för dig. Yummy in my tummy. Ja, då har vi fått in lite mat. Jag tog någon typ pennepasta med ostsås någonting. Här har vi en spaghetti bolognese. Vad tog Magda då? Någonting hon äter för fullt. Ja. Pasta med rucola gambaretti. Vad sa du Magda? Gambaretti. Ja. Kems. Vad sa du Erika? Tagliatelle med svamp. Ja. Vad tog du? Carbonara. Vad heter du då? Kom och ta. Vi är framme vid hotellet. Alltså kolla det här hotellet. Åh, herregud. Hej världen. Det är liksom värsta slottet. Ja, alltså. Kolla. Korvett så här till rosa. Ja, vi får se vad det är för utsikt. Nu ska vi checka in. Och sen ska vi försöka ta oss härifrån igen. Och sen hitta tillbaka en gång till. Åh, ja. Oh, flare. Åh, flare. Ja. Jag blev precis visad till mitt rum här. Och han var liksom så här att det här rummet är jättelitet. Gå och kolla på det så kanske du vill byta. Men alltså. För att sova i. Ja, det är jättesmalt. Det är ändå jättefräscht. Super fräscht. Kanske inte världens utsikt liksom. Men vad är det? Det här blir perfekt för mig i 4 nätter. Ja, nu är det i alla fall kväll och jag har precis duschat och tvättat håret som ni kanske ser. Och ja, nu är det dags att ladda upp till imorgon när tjejerna ska tävla. Så att vi ska väl bara egentligen gå och lägga oss. Och så ses vi helt enkelt imorgon vid frukosten. Sov så gott! Då äter vi frukost. Lisa har varit kallad för igelkott. Ser du som en igelkott? Nu, vart du kallad för det nu? Ja, jag tyckte han som jobbar här sa det. Nej, nej, jag tycker inte att du ser ut som en igelkott. Vi är bara i samma varför. Kan jag låna din donut? Alltså allting som vi hade, jag tycker
Är jag borta lite? Jag har alltid frågat dig. Tjejer. Ville, men du sa nej. Idag ska ni tävla på EM. Det är så sjukt. Alltså det är så sjukt. Mm. Alltså vårt hotell är så mysigt. Jag tycker det. Jag ska ta lite mot. Här kommer man in. Är du taggad? Ja. Ja. Men det ska bli kul. Men det ska bli kul. Ja, men jag brukar vara så nervös taggad. Ja. Fast nu är jag så här glad taggad. Ja. Så är det bra. Hur styr det idag? Det här är så gott. Ja, det ser så gott. Här är då våra nummerlappar. Mm. 337. 265. Yay! Det fixar vi. Första EM:et och allt vinner. Här sitter de och lajvar alltså. Okej. Nu kör vi. Nu kommer du ju in igen. Jag orkar inte. Är du taggad, Peter? Jag är sjukt taggad. Mm. Det är det bästa. Bästa som finns. I'm not afraid to be.
jätteduktig. Så bra. Jättebra. Det gjorde du. Vi stod och sa det. Jävlar vad du tog i nu. Ja, alltså, för det är jag tänkte höra vad landslagskaptenen tycker om dagen. Det är bra men bara. Tillbaka på hotellet. Jäklar, vilken dag alltså. Sverige fick ett EM-guld i solo för vuxna tjejer. Stort, stort grattis Olivia. Det var så väl förtjänt. Alltså, du var så grym. Och sen så tog Ami Westholm och Eleonora Robson tog silver sitt första år i juniorklassen i duo.
helt makalöst bra. Alltså det har varit en sån fruktansvärt bra dag för Sverige. Och jag är skitstolt över Sigrid och Felicia som gjorde ett jättebra första EM. Så att jag tycker att ni ska vara supernöjda, tjejer. Men då vill jag bara säga godnatt och vi ses imorgon helt enkelt. Godnatt så länge, puss.